diskuterar vad vi ska ha med i BB-väskan. Ja. Det är tacos. Tyckte jag var ett bra förslag att ta med. Vi ska ta med plättar. Det är det man tar med på utflykt. Vet du vad? En gång så köpte jag en sån här snökristall, en liten stad. En liten stad man såg i en snökristall. Ja. Så vände man den upp och ner och snöade, så går jag den till dig. Det ångrar jag nu. Det var det taskigaste du har sagt. Ta en chans och säga förlåt. Sen ska vi ha musik och packa ner i BB-väskan. Men det är vi överens om. Ja. För att det blev det som jag valde. Vi ska ha från Kristina från Duvemåla. Vildgräs. Ja, vildgräs. Här kommer mitt förslag. Stäng av! Nej, det är inga som går. Stäng av! Jag pratar med dig! Gud, för vi får... Benjamin! Jag är slut! Och du ringer du. Jag är slut! Ja, tjänare. För ett år sedan var jag oskuld. Nu är jag ensamstående blivande mamma. Rätt svindlande. Man vet aldrig vad livet hittar på med en. Kommer fram och biter en i baken. Med sin sura andedräkt. Man känner det hela vägen upp. Borsta tänderna, livet.